Ja, idag har vi åkt till Elgiganten då i Arninge. Jag måste faktiskt konfrontera dem nu och fråga hur de tänker när de levererar en tvättmaskin med fast elinstallation återigen till en kund, alltså en privatperson som köpte det här för 1,5 månad sedan. Fick den här maskinen levererad hem och kunden var jättenoga med att fråga vem gör installationen? Ja, men det är en behörig elinstallatör eller en utbildad yrkesman som gör det här åt dig. Ja, jättebra, för kunden var bekymrad. Och lik förbannat då så är det här resultatet efter 1 månad hos den kunden då. Så tar det eld i dosan och vi får åka dit och lösa problemet då naturligtvis. Så då har jag åkt till Elgiganten i Arninge för att träffa förhoppningsvis någon som kan ta ansvar för det här och fråga hur de tänker. Det här ska bli jätteintressant. Syns inga kablar eller någonting på mig, va? På fickan eller någonting? Nej. Då ska vi se. Kök och tvätt har vi där borta. En gammal maskin som har håller på att ge upp, alltså den har varit med för länge. Mm. Vet du vad det är för någon maskin? Ingen aning. Det kan vara en gammal Bosch. Ja, alltså den har rullat och gått så det är helt lugnt. Mm. Mm. Så jag måste titta på något nytt. Alltså det är en gammal maskin, den är säkert 8-10 år. Ja, ah, okej. Okay. Mm. Mm. Men ja. Det är en fast elinstallation i väggen. Mm. Att alla tvättar nu idag, de kommer levereras med en stickkontakt. Okay. Så antingen om du kan göra det själv så kan du göra installationen och klipper du bara sladden av. Eller så kan ju vi kan ju även göra installationen av. Okej. Okay. Jag tänkte, jag har ju sett en del på Facebook det här med att det har varit lite strul med installationer. Mm. Precis, precis. Hur vet jag att den som kommer hem till mig nu klarar av att jo. Göra det här? Alltså det som är, de har ju, vi har ju anledningen till det liksom att man har läst massa. Det var ju det att vi hade ju, man säger installatörer, det var egentligen inte så jättemycket i själva Stockholmsområdet, var det inte. Okay. Utan det var För jag menar, om man ska köpa en maskin då och, ja. Och släppa hem någon då, som ska yes. installera den här då, i och med att jag har sett att det har hänt en del incidenter, mm. då vill man veta vem är det som kommer hem och gör den här installationen. Så det, grejen är, det är ett företag som heter MKM AB. MOM? MKM. MKM, aha. Marco Clay Moving. Ja, okej. Okay. Ja. De är, vad heter det, ja, våra installatörer helt ja, enkelt. Ja. De är alltså inte, det är inte, vad ska man säga, det är inte elektriker, okay. man ser så, ja. Inte, utan det är ju, vad heter det, här. Har vi något skrivet här kanske? Här ska vi se, ska vi kika. Fan, jag måste ta på mig glasen, jag ser inte. Installationer. Mm. Våra installatörer är utsedda att vara elsäkerhetsledare för egna arbeten, okej. Okay. Yes. Okej. Okay. När kom den här då? Är det någon nyligen? Den här är hyfsat nyare. Okay. Den är inte speciellt gammal. Okay. Så det här kan man lita på att de vet vad de ska göra och kan det här helt jo, korrekt? Alltså. Jo, alltså det är ju så att de installerar ju enbart på liksom, alltså helt färdiga uttag. Då. Är det så att du till exempel inte har jordfelsbrytare eller sådär, liksom, att det skulle vara något sånt eller att du inte har, vad heter det, dragavlastare eller något sådär, då släpper de det bara. Och tyvärr då så får man ju heller inte då pengarna tillbaka, utan det måste ju vara helt och hållet förberett uttag då, man säger. Så om det sitter en gammal maskin så tar de bort den och så sätter de dit en ny och kopplar länge, in den. Alltså. Så länge allting är OK med elen då, man säger. Själva vatten också då, det kikar de också på. Har du inte en fungerande ball och fix, då är det samma sak där, då vänder de i dörren. Ja. Så där, då stoppade vi liksom alla installationer ett tag då. Sen så har vi gått igenom det här och liksom försök komma till botten med så att det ska vara helt okej okay då. Mm. Sen efter det så är det ju liksom, det är de, om man säger den responsen som vi har fått efteråt eller så, där det inte har liksom gått hela vägen, och då är det ju oftast på grund av att kunden då inte har en, liksom ett säkert eluttag. Okej. Okay. Det är då som vi då. Så om den som kör hem den här maskinen nu känner att han är osäker på om det kan bli rätt eller inte, då undviker han att göra elinstallation då? Okay. Ja, jag ska säga så här, grejen att har ni koll på det här? Alltså, kan ni säkerställa hela ledet ända ut då till konsumenten då som ska få det här? Det måste ju vara jättesvårt. Precis, det är en sjukt svår fråga, för att det är så att det man får tänka på eller så liksom, det är det att de jobbar ju också dagligen så att det är klart att om kunden då säger, vet du vad, jag har ju en fungerande tvättmaskin som är installerad på det här. Mm. Det är klart som fan, du kan installera det. Mm. Och han då är jävligt förbannad då på att de säger nej, jag vill inte göra det här. För det är inte säkert. Mm.
Det är ju klart att det är liksom, även om de då, som sagt, de ska ju självklart följa det där liksom, det är de reglerna som vi har uppsatt då. Men sen är det ju så liksom, det är ju på samma sätt då som alltså, alla kan göra fel, sen ska det ju självklart inte vara det när det handlar om elsäkerhet då. Där är det ju otroligt viktigt. Men det är väl mer det med liksom att de ska ju generellt inte göra någon, jag har inte hört någonting, jag personligen då ska säga, har inte hört någonting att de liksom har så att säga gjort någon felaktig installation. Bara snarare då att de har undvikit att göra installationer, om man säger. När det är så att det inte riktigt är korrekt, om man säger. Okay. Sen är det så att alltså, är kunden osäker så, då brukar jag personligen, jag brukar hänvisa då till att en elektriker är osäker. Om de är så här, men jag vet inte om det är liksom, som om de ska köpa en induktionshäll eller någonting då, så ja, jag vet inte om det är liksom, om det finns framdagen noll eller så, jag är osäker. Det är ingenting, det är klart, du kan ju köpa mätinstrument och kolla det själv, men det är inte någonting som en man oftast kan då. Nej, det är väl inte att rekommendera. Men alltså, det är ju så här, nu råkar jag... Jag råkar ju veta att ni sålde en tvättmaskin. Alltså det, jag är lite nyfiken. Ni sålde en tvättmaskin för 2 månader sedan till en kund. Som var här i den här butiken. Och han... jag kommer inte ihåg vad han hette. Och det slutade ju med att... Det höll ju på att ta eld i den här dosan. Alltså den här leveransen och installationen då... slutade med... Att det tog ju i stort sett eld i dosan, och då hade kunden haft den här maskinen i 1 månad. Ja. Och han har köpt den här med leverans och installation. Och det här är ju resultatet då. Jag blir bara nyfiken och liksom, hur fan kan det här gå till då då? Jo, alltså grejen att just om det är då för, vad sa du, 2 månader sedan? Ja, ungefär 2 månader sedan så köpte han den här, fick den levererad, installerad och så rullade den i ungefär 1 månad. Han bor ju här någonstans i närområdet och han tyckte det här var skitjobbig historia. Absolut, det förstår jag också. Och det här vart ju resultatet av den installationen då. Då undrar jag, hur fan tänker han som gör det här och hur säkerställer ni... Att om jag tjackar en maskin och får en hemleverans, att det här inte inträffar? Ja, alltså det är ju så. Det är liksom, förmodligen då så är det här skedde ju nog då innan då, om man säger som vi stoppade alla installationer. Nej, det här var efter. Okej, det är efter. Jag har följt det här på Facebook, jag lovar, jag har järnkoll på det. Det här var efter... det här stopp, för ni skrev ju på en hemsida att ni tillfälligt stoppar alla leveranser och installationer och fast elinstallation. Och det här var alltså i... Det här är ju nu i slutet på, eller mitten på januari tror jag att det var. Då har jag tyvärr inget svar. Då måste jag i så fall kolla upp på bilaget då. Vad det är precis som har hänt och skett. Och följa upp det med kunden, liksom, information som vi har då. Men så kan jag tyvärr inte ge det liksom där då. Det är självklart att är du osäker, om du känner liksom osäkerhet på oss då, eller så, ta hjälp av en liksom certifierad rent elektriker då istället. Om man säger. Jag tänker bara på kunden då som beställer hemkörning med installation, och han får en kille som kommer dit och säger, men jag kopplar in det här. Och så gör han en sån tafflig installation, så det, ja, du ser ju själv slutresultatet här, det har ju stort sett tagit eld va? Jo. Och det här är ju så jävla illa gjort, det är inte gjort av en fackman alltså. Den som har gjort det här har ju inte, han har ju inte koll på elen. Nej, alltså är det så, då är det mer, det är liksom så, vad ska man säga, jag är ju inte installatör själv. Nej, jag förstår. Så jag är jättesvårt. Jag ville bara veta. Jag fattar kritiken, jag köper absolut. Men finns det ingen, jag förstår, du är försäljare på en avdelning. Ja. Finns det någon chef på varuhuset tror du som skulle kunna ha något mer konkret svar på liksom exakt vad är det som, hur fungerar det här? Med installationer och så. Ja. Det här pappret var ju jättefint alltså. Ja. Det står ju jättebra där. Men liksom, hur säkerställer ni att det här efterlevs? Det blir jag lite nyfiken på. Det är nog nästan bättre att det går till och med över varuhuschef då. Ja. Att det går liksom centralt, alltså elegantan, att du kontaktar vårt huvudkontor då. Okay. Kikar upp med dem. Ja. För det, jag menar, min varuhuschef, han är jättebra på att driva ett varuhus. Ja. Han har inte bättre koll på installationen än vad jag har. Okay. Så, okay. Så då får man räkna med att det är det här som kan hända alltså. Det har ju tydligen hänt. Ja. Och det här är i Stockholm? Yes. Det här är ju närområdet. Det förstår jag, man har köpt den här. Ja. Men det är ju såklart, jag ska inte motsäga med, liksom, för det är som sagt, jag ser ju resultatet av det. Så att det är inte det att jag ser emot att det inte händer. Mm. Man ser så. Sen, som sagt, ambitionen är ju självklart, det ska inte hända. Så är det ju. Om man tittar på, jag förstår er situation, det är jättesvårt med underentreprenörer som ska leverera och göra de här jobben. Men om tittar man på det här som har hänt på Facebook då med strömförande maskiner, har det väl varit 2 gånger tror jag i alla fall, eller 3. Och sen det här, och det här är ju bara,
de sista 3 månaderna liksom. Jag skulle vara jättebekymrad om jag stod här och lovade, även fast jag har det här pappret liksom och hänvisa till, så skulle jag vara jättebekymrad över att fan, hur ska det här sluta? Tänk om man inte kan sin sak, vilket de uppenbarligen inte kan. Nej, nej men absolut. Nej, men alltså, om man så tar dem, om du så 3 fall, det är absolut 3 för mycket. Sen är det självklart så att alltså, det är ju, det är absolut ingen ursäkt, och det ska ju självklart som sagt 3 för mycket. Men det är ju så att de gör ju ungefär 280 installationer om dagen. 280 om dagen? Yes. Det är så många utkörningar de har liksom. Alltså i hela Sverige, eller nej, bara här? Så är det. Så att det är en hel del, om man säger då att det är, ja, absolut, det är självklart att det kan ju vara så att det underliggande finns fler som det har gått galet på. Men jag säger att om det är då 3 som det har gått fel på, det är självklart 3 för mycket. Men det är ju rätt så många liksom, om man säger då, som är, de sköter ju hyfsat många installationer då, som det ska vara såklart då. Det är som sagt, det är ingen ursäkt, men det är bara det att det är liksom hela deras verksamhet, den underleverantör som använder då, alltså MKM då, den bygger i princip på snabb smidighet för dels för kunden och sen så för att deras dag ska fungera. Det är ju så, det är självklart ska man aldrig hasta eller så, göra liksom att det är så specifikt att du behöver fråga efter honom. Nej, nej. Men jag tror inte, du kommer inte få prata med någon som är liksom, eller få ska jag inte säga, men alltså det, den du ringer till eller som svarar i telefon där, det är ju inte någon som är ute på några jobb. Nej, nej, det förstår jag. Men det förstår. Sen är det klart att det är liksom, de tror jag inte heller har så liksom specifikt kollat, ja men just din leverans den 22 februari då säger vi, då är det den och den grabben som kommer att leverera, utan det är ju så att de får ju liksom en genererad körlista bara på morgonen, här börjar 06.30, varsågod. Ja, jag förstår, det är pressade scheman, det är tajta tider, det gäller att hålla kostnaderna nere, men det är ju ett jävla ansvar när man går in hos en privatperson, och när man misslyckas, som i det här fallet, då blir ju jag lite fundersam. Ja, alltså, det, nej men det köper jag fullständigt. Jag köper absolut. Jag ska gå till Arv och kolla lite. Jag är jättenöjd så länge. Gör så. Ta kontakt med MKM då. Jag ska göra det också för säkerhets skull. Och sen så bara kikar du med dem. Ja. Liksom. Och, jag menar, har du ytterligare frågor om, liksom, om vad vi har för säkerhet så att säga nu på det och hur vi följer upp det. Ta kontakt med vårt huvudkontor också. Det är samma sådär. Det är liksom, för jag menar, är det så att det är liksom, jag förstår ju själv att man ifrågasätter om det här då skedde för, vad sa du, en månad sedan? En månad sedan. Han köpte maskinen för 2 månader sedan här och det hände ungefär för 4-5 veckor sedan. Det höll alltså i 3 veckor, knappt en månad. Vet du om det är löst nu? Ja, det fixade. De tog dit en elektriker som kopplade om och gjorde ordning och allting. Och så fick jag av en händelse komma över det här och jag tyckte det var intressant i och med att jag har följt det där och såg liksom resultatet av hur det kan gå. Absolut. Nej men jag håller med. Det är som sagt, jag är fullständigt med på din båt. Det är liksom, säkerhet är ingenting man ska skarva med. Nej. Nej. Du, jag ska gå tyvärr. Jag ska klura lite så återkoppla i sådana fall. Jajamän. Tack så länge. Hej. Hej. Ja, jag vet inte om jag varit så mycket klokare utav det här. Det var ju en jätteduktig försäljare och han pratade ju massor då. Och de har ju ett snyggt papper som man får och det står att de följer någon form av elsäkerhetsbestämmelser. Men det verkar som att det ändå är det här som blir slutresultatet, i och med att det här skedde ju alltså för en månad sedan. Och det är ju efter de hade stoppat den här försäljningen, de har dragit igång försäljningen igen och sen inträffar det här i alla fall. Så de har i alla fall inte koll på vem som är ute och gör den här installationen. Om den montören har någon som helst kunskap och kan göra det här på ett korrekt sätt. Det funkar ju uppenbarligen inte. Så är det bara. Och jag fick, tycker jag, inga speciellt kloka svar här. Utan då är det väl MKM, då, Mark & Kai Moving, då, som ska ha något form av system då, för att kolla det här, verkar det som. Ja, vi får undersöka det här. Ja, nu har vi varit hos Elgiganten och snackat med dem. Och jag tycker att jag fick ju inte riktigt rätt svar där. Så... Och de hänvisar till Mark & Kai Moving. De har ett jättefint papper här där de står och säger att våra installatörer är utsedda att vara elsäkerhetsledare. Det är jättebra. Så nu ska vi ringa Mark & Kai Moving och se hur de ställer sig till det här. Se om vi får tag på någon ansvarig där så vi kan ställa lite frågor till. 18800, det är Susanne. Jag söker ett företag som heter Mark & Kai Moving. Kan du koppla och smsa uppgifterna? Förlåt, jag säger det till Mark & Kai. Moving i Stockholm. Mark & Kai Moving. I Botkyrka tror jag de ligger. Det är ett företag alltså? Det är ett företag. Mark & Kai Moving. Jag
Mark och Kai Moving, ett företag i Botkyrka, tror jag, i Stockholm. Jag har annat som heter Mark och Kai Moving, ja. Av med dig. Ja, kan du koppla sms, tack. Ja, för det. Bra, tack. Moving, ja, Håkan heter jag, hej. Tjena, tjena. Du, jag tänkte höra med dig. Jag var uppe på Elgiganten i Arning idag och funderade på att köpa en tvättmaskin med hemleverans och fast elinstallation. Men jag blir lite osäker på, i och med att jag har följt det här som händer på Facebook då, med elinstallationer som har gått lite galet och så. Och den försäljaren jag snackar med, han menar på att det är ju ni som är ansvariga för den här leveransen och installationen. Och jag bara undrar, hur ska jag som kund veta att killen som levererar eller tjejen som levererar är kunnig att koppla in den här fasta elinstallationen hos mig då? Det känner jag mig lite tveksam till, och det är därför jag ringer. Så vem ska jag prata med? Ja, alltså, de är ju, alltså våra elinstallatörer, som det står i avtalen där, är ju utsedda att vara elsäkerhetsledare för egna arbeten och har, nu läser jag över avtalet där. Okej. Okay. Och har tillräckliga kunskap för detta. Jag tror inte, än så länge har det väl inte kommit till det att de har fått sina legitimationer, men det är på gång här i alla fall då, att de ska ha med sig en sån också. Jag tror inte vi har kommit så. Det pågår lite här. Men alla är ju behöriga som installerar helt enkelt. Behöriga? Du får ju även ett installationsavtal som vi lämnar hos dig då när vi okay. har utfört installationen där. Liksom. Får jag någon form av dokumentation alltså över hur installationen... Ja, det är det du får. Alltså du får ett dokument där killarna bockar av och skriver en checklista som för installationen då helt enkelt. Okej. Okay. Skriven och signerad av installatören och så vidare. Okej. Okay. Och vad är det de kollar för någonting då? Ja, det är mycket olika grejer. Det är en himla massa punkter som de går igenom här. Då. Men på elen då? Det är ju ganska konkret vad de borde kontrollera, eller hur? Ja, de mäter ju spänning och så vidare och kollar så att allting är korrekt liksom, för installationen. Och kollar så att dosan är godkänd och så vidare för installationen. Mm. För jag har ju fått en kopplingsdosa från en person i Arninge som köpte en maskin för ungefär 2 månader sedan. Och den höll, det var alltså en tvättmaskin som kördes hem och installerades fast elinstallation. Och där i stort sett så tog det ju eld i den dosen. Och jag visade ju det för den här försäljningen idag i butiken. Alltså jag känner ju den här killen som fick den här installationen. Och jag är bekymrad om jag ska köpa en tvättmaskin, om jag ska råka ut för samma sak. För han hade ingen dokumentation eller protokoll eller någonting, den kunden. Men han hade ju däremot en dosa som... Nej, det här är ju något som har påbörjats ganska nyligen då, med att vi lämnar de här checklistorna hos kunderna här. Okej, okay. Men allt det här ska du egentligen ta via Elgiganten. Jag vet inte, har du fått numret? Nej, alltså jag var ju hos Elgiganten idag. För om jag nu ska köpa den här tvättmaskinen och jag har sett det som har hänt på Facebook, så blir jag ju bekymrad. Och de hänvisar ju till er. Killen, försäljaren i butiken, hänvisar ju solklart till er. Att det är ni som kör ut det här och levererar den och installerar den. Mm, ja det stämmer. Och så gav han mig något papper där som det står att man följer någon elsäkerhet, vad det nu var för någonting. Det ser ju jättefint ut, men hur funkar det i praktiken? Förstår du att jag är bekymrad? Absolut, men jag tror nästan att du får lägga ett mejl och så får vi komma med ett svar där då, om det är så att du inte känner dig trygg med det jag säger. Alltså, men vi följer ju Elsäkerhetsverkets regler och det är inga konstigheter på så sätt. Hur gjorde ni innan det här dokumentet som ni har skapat nu? Hur gjorde ni dessförinnan? Ja, alltså nu är inte det här frågor som jag tycker att jag ska behöva stå och ta här med dig. Okay. Utan om du har frågor så lägg då i så fall ett mejl. Jag kan inte ta med dig med alla privatkunder som ringer till mig på det här sättet. Utan det ska gå via Elgiganten. Ja. Du är välkommen att mejla till MK där så återkommer vi. Och det hittar jag er mejladress på er hemsida. Jajamän. Ja. Ja, men jättebra. Då vet jag. Tack så mycket. Tjena. Tack. Tack. Hej. Hej. Vi gör så här nu, vi kollar på en film. Det här är 1,5 månad sedan. Jag var själv på plats när budbilskillen kommer hem och ska göra en installation. Ni får själva bedöma vad ni tror om fortsättningen. En viss ambition finns det väl att göra det här rätt. Men vi kör den här filmen nu och sen fortsätter vi att bevaka det här.
Ingen aning. Ah, ledsen, jag är inte så jävla teknisk, ja. Så du får kolla själv. Men ni tar med den gamla också, va? Visst var det så? Ja. Fan vad bra. Har ni bråda dagar? Det vart lite fördröjning på leveransen. Vad sa du? Det vart lite fördröjning på leveransen. Alltså jag har ingen aning faktiskt. Okay. Jag jobbar inte ofta här på Elgiganten. Ah, nej, okej. Okay. Inte står det någonting då? 25, 26. Skitbra. Vi har en skaplig... Vi har en... Ser det likadant ut överallt med kopplingar och vatten och... Det är fast koppling. Jaha, men den här maskinen är stickpropp. Va? Men den här maskinen, fan, det är ju inget väguttag där, va? Det är stickpropp på den här maskinen. Nej, jag klipper och... Jaha, okej. Okay. Jag tänkte bara, fan, nu får vi inte igång det i alla fall ikväll. Men alltså, är du flyttkille eller är du alltså någon installatör då, eller? Jag är installatör. Jaha, okej. Okay. Då är vi klara där nu. Fasen vad bra. Kör du igång den och testar den eller? Ja. Bara slå på. Ja, det är klart det är lite grejer. Öppnar du strömmen? Ska jag slå på? Ja. Säkringarna, okej. Okay. 25 och 26. Okej. Okay. Där var säkringarna på. Okej. Okay. Du, jag lovade åker in direkt. Är det klart sådär? Ja. Ja, tack. Eller vi kan köra direkt på en. Nej, men har du gjort alla tester? Ja, allt är klart. Ja. Mm. Skitbra. Då vet vi att allting är som det ska. Så du bara, jag kan köra en. Nej, men skit i det. Vi kollar. En test på vatten och tomma vatten. Ja, så att det funkar. Strålande. Du, ja, låt det där ligga. Låt det vara. Vi är så glada för att den är på plats. Och där är vattnet på gång. Skitbra. Ingen läckage. Men sen, eller vad då? Men jobbar du som elektriker på den här Bosch eller på Mark och Kai Moving då eller? Ja, jag är elektriker. Ah, okej. Okay. Jag har behörighet att vara elektriker. Okej, okay. Du har behörighet? Jag har behörighet. Okej. Okay. Alltså nu sista tiden är giganten vill ha behörighet. Ja. De fick några killar som de hade lite problem med. Ja. Strömmen och sådär. Så måste man ha lite behörighet som gäller. Okej. Okay. Vad innebär det då? Att man har behörighet, då är man godkänd? Ja. Typ. En körkort. En körkort. För el alltså? Ja. Okay. Om man har ingen körkort då man kan inte köra bil. Man har ingen tillstånd för att... Okej. Ja, du vill ju till att det blir rätt med elen. Nu kan ju inte jag den biten, men jag kan tänka mig att det kan bli jävligt galet om man inte gör det. Man ska inte skoja med folket. Ja. Efter den blinkelsen så du öppnar dörren. Yes. Så du kör på bara. Säg fråga med vilken och sånt. Mm. Skitbra. Fan. Ska de påskrift, det får Alexandra fixa. Hon har ju skött alla inköp och allting så det blir rätt hela vägen med kvitt. Ja, förlåt. Tack. Men en fråga bara, när man har behörighet, vad har man då? Körkort eller? Till vadå? Ja, men du har behörighet. Ja. Okej, okay. Du är en behörig elinstallatör alltså? Ja. Okej. Okay. Är du registrerad? Jag är registrerad hos... Om du vill ta min personnummer. Nej, jag bara undrar. Du är registrerad hos Elsäkerhetsverket alltså? Ja. Okej. Okay. Och det är inga kontroller du ska göra på något sätt? Nej, det var allting klart. Det var allting klart? Det var så kör på bara. Ja. Man behöver inte kontrollera jorden eller fasen? Nej, allting klart. Allting klart? Allting klart. Ja. Allting. Man behöver inte mäta nej, någonting? Nej, det är bra, men, tack en gång. Tack. Hej då. Hej.